Se på där. Men Shaw kanske kan få sig en kontring. 5-5. Ah. En fin liten överstigsfint. Ljung här med bollen. In kommer bollen. Shaw stark i den här situationen. Mycket bra utfört av Shaw. Ser man släpper bollen. Domaren har tecknat för fördel. Ek. Ek verkar fram till Shaw som nu är djupt nere mot DeVrice. Shaw avancerar. Mycket skickligt centralt nu. Har spelat. Här Shaw. Djupt nere och uppvaktad också. Oskar, eller för AIK. Husetalo misslyckas med passen, så kommer i full karriär. Utmanar in i, lägger på ett skott och